sprang bra. Ja då, men han måste stanna på sjukhuset idag för reparationer. Kan vi besöka honom? Jag tror inte de släpper in alla oss där på besök. Men följ med mig. Det är där barn och barnåk vårdas. Bang! Är du där uppe? Han ser inte allt för munter ut. Nej, han vill nog hellre vara i parken. Då kanske det skulle muntra upp honom om vi gav honom något fint att titta på här ute. Som vi gjorde i parken. Någonting vackert. Tänker du på samma sak som jag? Ja då! Gör du? Jag med! Vad händer nu? Vi skapar konst. För att vem ska bli glad? För att alla ska bli glada. Åh, bra förslag. Men vilken sorts konst? En mobil! Ja! Det är perfekt! Jag vet! Kommer de göra så här jämt? Jag ser det framför mig. Vi gör en gigantisk mobil. Som snurrar och åker upp och ner som en karusell. Med bilar som ser ut som riktiga bilar. Silverfärgade! Med bilenhörningar i olika färger. Det låter nästan som att ni har två olika förslag. Det blir bra! När vi väl börjar bygga kommer kolven se att regnbågsenkörningar är det som gäller. När vi väl börjar bygga ser Axel att bilarna som ser ut som riktiga bilar är vettigare. Kom igen, nu hämtar vi konstmaterial, Violet. Och byggvaror, Jaden. Jag tror inte att det här kommer bli bra. De kommer säkert på något. Kom nu, vi letar upp något som vi kan bygga mobilens ram av. Okej, då kör vi! På era bilar. Tada! Vad tycker ni? Jättesnyggt! Men det är något som inte stämmer. Håll med, något känns konstigt. Kolven, skulle det vara okej att jag ändrar lite på din jättetjusiga bil? Ja, om du kan gå med på att jag ändrar lite på din. Så! Hallå! Var är mitt enkörningshorn? Sätter du glitter på den? Glitter går ju aldrig bort. Du har fått min att likna din! Gör ett förslag. Att vi låter era bilar se ut som precis de gör. Ja, det blir snyggt med två olika sorters bilar i mobilen. Vi hjälper att hänga upp. Det där kan man kalla konst. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.